Hej allesammans. Välkomna till det här seminariet. Vi ska prata bioekonomi. Bioekonomi för en grön omställning och bioekonomi för konkurrenskraft. För ökad konkurrenskraft. Jag heter Katarina Rolfsdotter Jansson och jag är husmoderator här i Öresundshuset. Jobbar med sustainability, hållbar utveckling som huvudfokus i mitt arbete som moderator och föreläsare. Sverige har ju satt mål. Vi ska... Eller rätt sagt, vi har en vision om att bli fossiloberoende fordonsflotta 2030 och ett koldioxidneutralt samhälle 2050. Då kan man fråga sig, hur ska vi förverkliga de här visionerna? Och är det så att det kommer att påverka Sveriges konkurrenskraft att vi har satt de här målen och visionerna? Och kan i detta sammanhanget Skånes satsning på bioekonomi, på omställning mot mer förnybara råvaror och material inom industrin faktiskt visar vägen. Analysgruppen för grön omställning och konkurrenskraft menar att framställning av högvärdiga biobränslen och även biobaserad industri och kemiteknik kan bli både en svensk och nordisk konkurrenskraft, konkurrensfaktor för att öka våra möjligheter på den internationella marknaden också. Och det baseras ju såklart på att vi har en stor tillgång på biomassa. Vi ska prata lite grann om de här frågorna idag. Först ska vi be Maria Wetterstrand, som är ordförande i analysgruppen för grön omställning och konkurrenskraft, att komma upp och ge oss en lägesrapport. Välkommen upp. En applåd för Maria. Tack så mycket. Tack. Och som ni ser så har vi färgkoordinerat här idag eftersom vi pratar om biomassa. Precis. Och, vi koordinerar. Ja. Vi ringde varandra i morse innan vi valde kläder så att det skulle se så bra ut som möjligt här på scenen. Ja, jag har alltså haft äran att under det senaste året vara en av två ordförande för analysgruppen för grön omställning och konkurrenskraft som tillsattes av framtidsministern. Vi levererade våra rapporter i april. Vårt lilla uppdrag var att lösa vilka politiska beslut som är de mest nödvändiga att ta under de närmaste tre mandatperioderna för att Sverige dels ska vara ett koldioxidneutralt land 2050, dels ska klara målet om en fossiloberoende fordonsflotta till 2030. Och det var ett ganska stort uppdrag och vi hade ganska kort om tid och inte jättemycket resurser till vårt förfogande. Men vi grep oss an uppgiften med stor entusiasm. Och vi, det var alltså jag och min viceordförande som heter Jonas Karlsson, socialdemokrat från Örebro län. Och ett antal personer med mycket expertkunskap på området och även representanter från näringslivet. Så att vi har då jobbat igenom den här rapporten. Den finns att hitta på regeringens hemsida. Och vi benade först och främst ut vilka områden som vi tror är de allra viktigaste att ge sig i kast med om man ska klara den här ambitionen. Och då valde vi ut... Det första vi lämnade rapport om, det här var hållbara investeringar. Alltså hur kan vi se till att få fram kapital för att göra den här gröna omställningen? I den rapporten pekar vi till exempel ut behovet av att fler, bland annat staten, kan jobba med gröna obligationer. Vi pekade ut behovet av någon form av standardisering när det gäller hur man analyserar pensionsfonders klimatavtryck. Vi pekade på behovet av en grön investeringsbank liknande man har haft i Storbritannien för att få fram kapital, både privat kapital och statligt kapital för investeringar i den gröna omställning som behövs. Och ett antal andra punkter. Offentlig upphandling är ju också en sån här punkt som är otroligt viktig om man vill leda kapitalet så att det används i den här gröna omställningen. Så är det ju väldigt, väldigt mycket som sker, mycket pengar som ligger i det här med offentlig upphandling. Statens egna investeringar är en annan sån sak som man behöver titta på. Så det var där vi började någonstans. Vi behöver pengar, det kommer kosta pengar att göra den här gröna omställningen. Hur kan vi få fram kapital? Men sen var vi ju även tvungna till, vad är det då vi behöver göra för någonting? Vad är det som behöver ställa om? Det är ju också en ganska intressant fråga i sammanhanget. Ja, då kan man konstatera att i Sverige så är det ju två stora sektorer som står för det mesta av vårt klimatavtryck. Det är transporter och det är industri. Och egentligen så skulle jag ju vilja hävda att båda de här sektorerna är ganska enkla. Alltså det finns, i de allra flesta fall så finns det befintlig teknik för att göra den här övergången.
Men om man tittar på hur det har gått hittills så kan man konstatera att ja, Sverige har visserligen minskat utsläppen med 25% sedan 1990. Men det är en takt som är fullständigt omöjlig att fortsätta i framtiden. Det måste gå mycket, mycket snabbare om vi ska klara de mål man har satt upp i Parisavtalet. Men tekniken är egentligen redan här, konstaterar vi. Det finns möjligheter att köra bilar på andra drivmedel. Det finns bilar som kan drivas på el. Det finns möjligheter till, med hjälp av olika typer av teknik, undvika en del resor som man idag känner behov av att göra, men som man kanske om 10 år inte kommer känna att man har behov av att göra, utan där man faktiskt kan stanna på samma plats och ändå få ut samma sak som man har velat ha av resande tidigare, till exempel genom distansmöten. Så vi menar ju då egentligen att ja, transportsektorn med vissa undantag är ju ganska enkel. Industrin, ja, även där finns det ju egentligen en jättestor potential att ställa om. Och väldigt många industrier kan redan idag med befintlig teknik gå över till biobränslen eller andra typer av energibärare som då kan ersätta de fossila energibärarna som de har haft tidigare. Och det som blir kvar sen då, som är lite svårare, det är ju såna här stora industrier som till exempel cementindustrin, som i sina processer släpper ut växthusgaser. Stålindustrin som använder koks för att reducera järn till stål. Vi kommer behöva stål fortfarande under ett par decennier i alla fall innan det blir tillräckligt mycket stål i omlopp att man kan bara använda returstål. Så vi behöver produceras nytt. Frågan är hur detta ska kunna göras utan fossil energi. Det finns tekniska lösningar, men de är ganska oprövade och ligger ganska långt fram i tiden. Så vi vill ju då titta på inte bara de tekniska potentialerna utan de alltså verkliga potentialerna och kopplingen då till Sveriges konkurrenskraft. Och då kan man ju konstatera att många av de här förändringarna som behöver ske, de kommer inte att ske utan politik. Det kommer att behövas politik för att vi ska få den här omställningen att ske i tillräckligt snabb takt. Det allra viktigaste politiska styrmedlet är ekonomiska incitament, alltså miljöskatter och handel med utsläppsrätter, att priserna på utsläppsrätter blir tillräckligt höga för att den här omställningen ska få den fart som den behöver ha. Då kan man ju konstatera att det finns vissa sektorer som är väldigt konkurrensutsatta där man inte riktigt på samma sätt kan använda sig av skarpa ekonomiska styrmedel för att det kan innebära att de svenska delarna av den industrin slås ut och så flyttar man produktionen till Kina där då fotavtrycket klimatmässigt är större än vad det skulle vara om vi fortsatte med det i Sverige och då får man försöka hitta andra olika typer av metoder för att man ska få just de branscherna att komma på banan och ställa om. När det gäller stålindustrin så diskuterar vi till exempel möjlighet att staten ska kunna gå in och bidra så att man kan bygga upp anläggningar eller en anläggning där man kan börja med en försöksverksamhet för att reducera järn med hjälp av vätgas istället för med koks. Det behövs hela nya typer av tekniska lösningar för att kunna göra detta, men där menar vi att det kan vara en strategiskt viktig sak för Sverige att komma fram med tekniska lösningar på detta område och som då i bästa fall också skulle kunna spridas i världen eftersom stål är någonting som tillverkas på många håll. Det här är en ganska intressant förändring jämfört med hur diskussionen har varit förut. För tidigare har man pratat väldigt mycket om att de här industrierna de är hopplösa fall. Det enda vi kan göra är att vi kan gräva ner koldioxiden i marken och då alltså lagra koldioxid med hjälp av CCS-teknik på ett eller annat sätt. Det menar vi att visserligen så ser vi att det kan finnas ett behov av CCS-teknik i världen, men vi tror kanske inte att det är Sveriges viktigaste bidrag internationellt sett till den här omställningen, utan vi skulle kunna bidra bättre genom att bidra till att ta fram ny teknik på det här området. Men egentligen oavsett vilken sektor man tittar på, om man tittar på transporter eller man tittar på industri, så bygger enormt mycket av lösningarna på biomassa. Alltså vi måste ha mer biomassa för att kunna ersätta det som idag är fossilt. Och vi ska göra det på ett så effektivt sätt som möjligt. Redan när vi började så fick vi frågor faktiskt av en del som undrar så här, kan inte ni ta och reda ut det här med vad vi ska använda biomassan till egentligen? Det har vi inte gjort.
Vi tyckte att det var ett lite för stort uppdrag för oss att reda ut exakt vad biomassan egentligen borde användas till. Men trots detta så kan vi konstatera att det kommer att bli konkurrens om biomassa. Exakt vem som kommer att vinna den kampen, det blir ju på något sätt upp till marknaden att bestämma var finns det högst betalningsvilja för det vi gör av biomassan. Den andra frågan är hur mycket biomassa kan vi ta ut utan att vi hotar den biologiska mångfalden i skogen eller jordbrukslandskapet? Och där konstaterar vi att det finns väldigt gott om biomassa i Sverige. Det finns mycket outnyttjade potentialer vi skulle kunna använda betydligt mer. Och som vi ser det så finns det behov av biomassa i allt från alltså transportsektorn som drivmedel för olika typer av fordon till kemiindustrin som kan övergå till att använda sig av råvaror som kommer ifrån skogen kanske istället för att man använder råvaror som kommer ifrån fossila bränslen som olja. Men även inom förpackningsindustrin, inom träbyggande av hus har ju börjat slå igenom stort. Där man då också binder upp koldioxiden under väldigt lång tid genom att man bygger in den i hus som står under kanske 100-150 år. Så att det finns många sektorer som kommer att efterfråga biomassan. Och där kan ju vi se då att det finns en enorm ekonomisk potential för Sverige som har tillgång på så mycket biomassa. Frågan är ju då bara, vad ska vi använda den till? Hur mycket räcker den till? Ja, just nu räcker den ju till ganska mycket. Men vi kan väl se i diskussionen här om vi kan reda ut var det finns störst potential och om det kommer räcka till allt som vi skulle önska. Tack! Tack så mycket Maria Wetterstrand. Stanna kvar. Vi ska bjuda upp som sagt lite fler skarpa, ännu fler skarpa gärna här för att prata om de här frågorna. Vi börjar med regionrådet, Thomas Hansson, miljöpartist. Du är ordförande i regionala utvecklingsnämnden i Region Skåne. Varmt välkommen upp Thomas. Nils Paro-Pettersson, ledamot i regionfullmäktige och samt sjukvårdsnämnden SUS. Också Region Skåne, välkommen upp Nils. Tack så mycket. Erik Lindroth, miljödirektör i Tetra Pak. Och så har vi Elina Mattsdotter, klimat- och energipolitisk expert, LRF. Välkommen upp Elina. Jag tänker att jag ställer mig på ena sidan så att jag ser hela gänget här. Man blir om oss lite här. Mm. Så. Alla de sagt, gröna bredvid varandra. Ja, ni som sagt, vi inget tvekan om vad vi pratar om idag. Mm. De gröna frågorna. Vi står i bioekonomi. Grön ordning. Så. Mm, precis. Helt grön, halvgrön. Lite grön. Jag tänker svart. Först be er. Jag tänker först börja reflektera på det som Maria presenterat här från analysgruppen. Om vi börjar med dig Nils, längst bort. Hennes lägesrapport, var du några tankar kring vad det är det för nyheter, för input, för energi? Oj, ja, alltså det är ju jättemycket, ska sägas. Jag tycker det som är bra, det är ju att man kan säga, vi kom in på det innan också, alltså det är sammanhanget, men det här och så det som också politiskt har beslutats i miljömålsberedningen etc. Mm. Att det faktiskt är en, vi i Sverige liksom är ganska överens över många parter, både politiskt och också har varit hyfsat med näringslivet och så. Så det är väl egentligen det viktigaste att det faktiskt är ganska stor överensstämmelse med vad som ska göras. Sen nästa steg är ju lite det där med att faktiskt göra saker. Och ni har ju en del förslag till vad man faktiskt ska göra med, och även de rätt konkreta förslagen är ju ändå lite diffusa. För det är ju så här, men man måste göra någonting med investeringarna. Men vad? Det är så. Och det kan man ju säga, det som jag är rädd för här som på väldigt många andra områden, det är att Sverige är experter på, alltså världsbäst på väldigt många områden. Men det är det, var vi absolut är världsbäst, det är beslutsångest. Och det är ett oerhört stort problem inom det här området, för vi har liksom inte tid att vänta på beslut. Och också alltså miljömålsberedningen och de avtalen som har kommit nu i samband med energiöverenskommelsen, de är ju inte riktigt beslut än. Mm. Så alltså, och det är där jag är lite rädd mest av allt. Så där hoppas jag att ni kan jobba vidare med att slå på att det faktiskt ska vara riktiga beslut också. Till tydlighet. Vi har ju fått lite indikationer här i regeringens nyindustrialiseringsstrategi också kring att de här frågorna är viktiga. Det ska vi också ha med i samtalet här. Erik Lindroth, Tetra Paks möjligheter i bioekonomin. Reflektioner på Marias lägesrapport. Ja, jag tycker det du tar upp Maria, är det som är intressant här, det är ju just volymfråga. Mm. Att det handlar om volymer av material för vår del. Och går man tillbaka till Parisavtalet som skrevs på här för drygt halvår sedan, så min slutsats av det är att väldigt tydligt budskap, vi måste klippa beroendet av det fossila inom en generation. Och det är inte så lång tid.
Och sättet att komma runt det är ju att hitta då förnybara alternativ, förnybar energi, förnybara drivmedel och förnybara material. Och för vår del, från Tetra Pak som är då förpackningsföretag, vi tillverkar förpackningar. Vi använder biomassa redan idag, papper givetvis. Men steg för steg så går vi över att också byta ut råvaran i plastkorkar och annat. Mm. Från bioetanol istället för från olja. Mm. Så att idag så är över 60% av alla plastkorkar vi säljer i Sverige är från förnybar resurs. Och vi har också en förpackning ute på marknaden som är helt... Den är världsunik, den är helt förnybar. Så all plast är förpackning förnybar. Mm. Så för oss handlar det om att få tillgång till volym av material så att vi kan ställa om. Det är en jättestor utmaning, men det är också en fantastisk möjlighet. Där vi säger att vi kan ta ett ledarskap. Jag tycker vi har tagit ett ledarskap, men vi vill fortsätta göra det. Mm. Och Maria är lite inne på att det kan komma att bli en konkurrenssituation om de här materialen. Ja. Och utifrån ert perspektiv så är det ju, kan det kanske kännas lite som en... utmaning att det kan bli fler som vill ha åt samma typ av råvaror. Ja, jag tycker där finns en tågordning egentligen att börja med biomassa, gör material av det först. Mm. Material som är återvinningsbara, du kan köra dem ett antal cykler tills materialkvaliteten blir, du tappar din materialkvalitet, då kan det gå in som ett bränsle. Pappersfiber kan återvinnas 4-5, kanske 7 gånger, sen blir pappersfiber för kort, då är det utmärkt biobränsle. Men så jag tror att man ska ta det här från material till drivmedel och sen till energi. Mm. Som en någon sorts likelse med avfallstrappan fast liksom på andra hållet. Och det behöver inte vara en konkurrens. Nej. Det är en poäng. Börja med materialen, sen tar vi energin senare. Mm. Thomas? Jo, nej, men det här, alltså det är det som är så roligt att träffa företrädare för förpackningsindustrin. För de jobbar med grejerna. Jag sitter i politiken och vi ska ju skapa förutsättningar för att de ska kunna jobba med det också. Ordna så att säga, styrmedel som att det är inte nog med att den ska vara så lätt som möjligt också. Och då ska det helst också gå åt så lite material som möjligt. Och då gynnar det den här processen på många sätt. Så vi, och jag är med i utvecklingsnämnden så att vi jobbar ihop med näringslivet i olika grupperingar och sånt. Och försöker hitta vägar och jobba med så här uppfinningar. Fast vi kallar det innovation då för det ska vara lite bättre. Men det är ju där den stora... I satsningen måste göras hela tiden. Det är den stora, det är den mentala investeringen. Jag tänker att det här måste gå att göra bättre. Och sen har vi också då en stor del i Skåne som är så att säga, Region Skånes egen verksamhet. Och där måste vi ju så att säga, se till att vi ligger i framkant på att säga att när den här var för tung så att säga, och den skulle inte eldas. Och så. Alltså i vårat köp och upphandlingar hela tiden. Och det här har ju nyligen gjort en stor innovationsupphandling som har reducerat, tagit bort 6 miljoner, kommer att ta bort 6 miljoner plastförkläden och ersätta dem av förkläden som är gjorda av biomaterial. Ja. Mm. Och, det, och då kan man säga, då är det en sån finess med det att då har ju någon tagit fram det här genom ett samtal och diskussion om hur kan man ersätta plasten i de här förklädena. Det är ett samtal som pågår så innan man är framme till att veta vad man egentligen vill ha för någonting. Så har man så att säga diskuterat metoden dit. Och det är ju det som vi sen också kan använda, om man säger från skånsk eller svensk horisont, det är ju en export, ett arbetssätt, hur man blir effektivare. Så det tror jag man kan hitta mycket vägar fram. Jag bodde innan och hade en granne, han tittar alltid på någonting. Ja, det här måste gå att göra bättre, så att säga. Mm. Alltså den här, nej, man måste kunna byta. Han gjorde alltid så. Det var en bra infallsvinkel. Mer uppfinna Jocke. Mm. Mm. Elina, LRF, borde ju tycka att detta är ett guldläge. Är det så? Jo, men absolut. Det händer ju väldigt mycket saker på det här området. Både faktiskt i ren praktik, som Tetra Paks verksamhet till exempel, och även politiskt, som jag nämnt här. Och jag tycker att vi mer och mer börjar närma oss en gemensam verklighetsbild. Men det jag fortfarande märker att det finns mycket frågetecken kring, och precis som du nämner här i inledningen också, Maria, det är det här med potentialer för biomassa. Hur mycket biomassa har vi egentligen? Den frågan får jag jätteofta verkligen. Och det kom en ny studie, rykande färsk faktiskt, som Näringsdepartementet har beställt från Lunds universitet här för en månad sedan. Där man konstaterar att alltså, vi har en betydande potential verkligen för ökad produktion av biomassa i Sverige. Och det handlar inte bara om skogen, utan det handlar också i nästan lika stor utsträckning biomassa från jordbruket. Samtidigt ser vi också fler och fler studier som kommer fram till att produktionen av biomassa i jordbruket faktiskt gynnar också ett hållbart jordbruk. Att vi får en så kallad hållbar intensifiering av jordbruket. Vi tryggar livsmedelsförsörjningen också samtidigt. Så att den här
föreställningen om att det ska finnas konflikter mellan livsmedelssäkerhet och biomassaproduktion för industri och kemi och biodrivmedel etc. Den börjar mer och mer stickas hål på faktiskt, och det är någonting som FAO, också FN:s livsmedelsorgan, också har gått ut med och ställt sig bakom. Så att det är viktigt att ha med sig. Skogstillväxten i Sverige, bara den varje år, ungefär lika mycket, om man ska jämföra med någonting som man förstår hur mycket det är. I energi så är det ungefär lika mycket som den årliga oljeproduktionen i Norge. Mm. Det är ett ganska... Bara tillväxten. Det är ett häftigt perspektiv. Ja, och sen har vi lika mycket till som vi kan ta ut från jordbruket. Och inte minst vattenbruket också, som vi inte får glömma i det här. Och många områden som vi kanske har sett som problem från inte minst jordbruket kan det också bli lösningar i den här utmaningen vi har. Jag tänkte fråga bara Elina igen här. Och nu har du politiker här, några sitter säkert i publiken också. Utifrån ert perspektiv, vad skulle ni efterfråga för att kunna liksom släppa på farten lite mer, släppa på bromsen här? Vad behöver LRF för att kunna bli ännu, kliva er fram ännu mer på det här med bioekonomi? Ja, det är ju en fråga som spänner över så otroligt många sektorer, så det finns ju inte liksom en quick fix, tyvärr. Så att det är flera aspekter, men om jag ska ta liksom från jord- och skogsbruket och primärproduktionens sida, så är det ju just det att man måste också inse att för att vi ska få en bioekonomi så behöver vi ha ett konkurrenskraftigt och livskraftig primärproduktion också. Att vi inte kan fortsätta flagga ut den svenska livsmedelsproduktionen eller jordbruksproduktionen. Och det är akut faktiskt. Det vi tappar jordbrukare i en rasande hastighet i Sverige idag. Och det är ett hot mot bioekonomin, skulle jag säga det som. Hur ser det ut inom skogsindustrin? Tappar vi skogsbönder? Idag ser vi ju egentligen nästan en tvärtom effekt. Vi eldar sopor och avfall istället för att använda groten, alltså trädtopparna och grenarna och det som finns i skogen. Så att vi utnyttjar inte alls potentialen som finns överhuvudtaget. Så att lönsamheten i skogsbruket, den kan också bli bättre, helt klart. Nils och Thomas. Reflektioner på Elinas behov här och önskemål att värna så att säga, primärproduktionen i jordbruket. Det känns ju ganska så som ligger nära båda era partiers målbild, men kan ni reflektera lite grann tillbaka? Jo, men alltså det är en viktig bit här i så att säga livsmedelsstrategiarbetet och att det är långsiktigt och att det också bidrar till så att säga mångfalden i skogen och att vi också så äter och dricker sånt som produceras relativt nära där vi bor och lever, som både bidrar till så att säga ortsutveckling och folkhälsa. Och det kan man säga att de här långsiktiga målen som vi kan sätta upp med fossiloberoende, det handlar ju också om att undvika, som Maria sa innan, att undvika transporter. Och det handlar om att undvika transporter av både människor och födoämnen. Mm. Och det kan också då gynna så här lokala ekonomi. Mm. Så där tror jag att det dels är det liksom dokument som långsiktigt pekar riktningen och ganska tydliga sådana. Men också hur man tar ut skatter i samhället. Där tror jag man har rätt mycket att göra fortfarande. Som kan vara lite tufft i början för omställningen, men det är också det som förändrar situationen och som kan ge effekter på hur vår ekonomi ser ut. Nils? Ja, men alltså jag har ju i mångt och mycket med, men alltså här har vi är ju väldigt, väldigt mycket överens om målet och allting och sånt där. Sen kan vi tjafsa lite om det ibland. Men här har vi ju lite några målkonflikter ibland, konkret i politiken. Om man inte ser till helheten så riskerar man att ta några miljöbeslut som på det lilla området är jättebra. Men konsekvenserna blir jättestora. Det kan vara att det nu blir dyrare att transportera biomassa från skogen. Det har precis beslutats basalt sett genom att öka transportkostnaden. Vi har så, alltså när du tar diskussioner om så handelsgödsel etc. Det är sådana saker som, men det är jättebra. Alla vill ha ett lantbruk som inte har negativa miljökonsekvenser, självklart. Men det är också så att om den lilla miljökonsekvensen som kommer av det man använder idag,
genom att ta bort det så får man ett lantbruk som inte går runt längre. För folk vill inte betala för det. Och då har vi ingen svensk lantbruk, då har vi ingen biomassa. Så kommer vi importera från länder som på alla områden nästan, för norsk kött är väl bra så, men annars, på nästan alla områden så förorenas det mer, används mer antibiotika etc. i lantbruk i resten av Europa till exempel och i resten av världen. Så att göra det dyrare, så att ta den lilla, lilla biten som kan kännas bra att göra bättre, kan få oerhört stora negativa konsekvenser. Och där har vi en konkret politisk kamp var vi faktiskt har lite mellan olika gröna partier. Lite olika syn där kan man säga. Men, det är ju, men med samma mål. Thomas, och sen skulle jag vilja be Maria reflektera lite grann på helhetsperspektivet. Bara en liten kort bit i det här. Alltså det handlar ju om att ha ett lantbruk och ett skogsbruk som utgår så att säga, mer från skogen och skogsägaren kanske än skogsindustrin. Och samma med livsmedel och livsmedelsindustrin. Då kanske man kan hitta en väg framåt i detta. För det måste ju löna sig att jobba i de här näringarna och producera de utsökta och utmärkta råvaror som ändå görs. Ja. Har vi helhetssyn, Maria? Ja, en ganska kortsiktig sån. Möjligen. Men jag tänker så här att jag tror ju faktiskt att de här ekonomiska utmaningarna som jordbruket och skogsbruket känner av idag, jag tror de är övergående. På vilket sätt? Därför att det kommer att vara brist på mark, det kommer att vara brist på biomassa och det kommer att vara en enorm efterfrågan. Om vi tror att de länder som har skrivit under Parisavtalet menar på något som helst sätt allvar med att man ska klara de utmaningarna, så kan inte jag se någon annan framtid än att det kommer att vara liksom konkurrens om både mark och biomassa. Och då kommer det att finnas fler affärsmöjligheter än vad det finns idag för både skogsbruket och jordbruket. Och tanken är ju, jag tänker så här att idag så kanske man producerar grödor, man producerar kött eller mjölk. I framtiden så kommer man att ha fortfarande grödor, kött och mjölk, men man kommer ha många fler saker som man kan göra också ovanpå det eller efter det. Eller det kommer finnas en efterfrågan på restprodukter. Det kommer att vara en högre betalningsvilja för biogas. Det kommer att vara en högre betalningsvilja för skogsråvara. Jag tror att det finns en jättestor ekonomisk potential i de här sektorerna som inte riktigt har infriats idag. Och det är klart att jag håller ju också med om att då måste ju de här sektorerna leva tills riskerar att tappa tillräckligt för så många bönder på vägen. Men jag tycker faktiskt inte, jag känner så här, tänker inte ta en diskussion om de här frågorna, för att jag tycker att det finns andra lite större frågor som är lite mer på mer långsiktigt perspektiv är mer intressanta. Till exempel om man säger den långsiktiga skattesituationen, förhållandet mellan fossila och biobaserade råvaror som idag inte alls styr i tillräckligt hög utsträckning. Utsläppsrätterna till exempel är alldeles för billiga för att de innovativa lösningar som idag finns på hur man skulle kunna producera saker utan fossila bränslen, de blir inte konkurrenskraftiga därför att de fossila bränslena inte betalar sina miljökostnader. Och då har vi ju ett jätteproblem, därför att det som vi vill ha i framtiden, det kommer inte att kunna konkurrera ut det gamla. Och varför är det så? Jo, därför att de som redan existerar är förbannat mycket bättre lobbyister än de som inte ännu finns. Så de företag som skulle kunna växa fram, deras företrädare är ju liksom inte så starka ännu. Medan de som vill bevara det som det är, de har ju betydligt fler och mycket mer pengar. De har mycket mer pengar på banken av oljepengar och liknande, eller hur? Erik, du vill komma in? Jo. Jag tänkte bara ge ett par reflektioner på detta. Vi var i morse på ett seminarium där en representant från SCB som jobbar med placeringar sa att de som placerar måste totalt omvärdera företag idag. Med risken. Med risken. Om du idag är baserad i fossila resurser så har det inte längre ett långsiktigt värde så som det hade tidigare. Och där tycker jag finns en väldigt, väldigt spännande tanke. Om du tänker Sverige idag som har en energimix som är oerhört konkurrenskraftig, låg koldioxidbelastning. Det som produceras i Sverige idag, när du gör en livscykelanalys på produkter som produceras i Sverige idag, så har de en bättre livscykelprestanda eller koldioxidavtryck till exempel än i konkurrerande länder. Så det som jag skulle skicka till politiken här är, tänk kanske med en industriell strategi för Sverige när det gäller inte bara förnybar energi, för där har vi energiöverenskommelser och riktningen är ganska tydligt satt, men också när det är industriell strategi när det gäller material och hur använder vi biomassa på ett konkurrenskraftigt sätt och bygger då en svensk
oljeekonomi kan man säga. Vi har tittat lite avundsjukt på Norge många år som tjänar mycket pengar på det där. Jag tror att vi kan ta samma resa, men då kräver det långsiktighet och en tydlig riktning för politiken. Maria, du vill in? Nej, men jag bara tänkte på det som vi diskuterade tidigare. Att först så borde man göra material, och sen när det inte går att göra material längre, då kan man elda upp det. Man kan ju tänka sig att man börjar med att bygga in träet i hus, och så står det där i 100 år, och sen gör man material av det, och sen återvinner man det massor med gånger, och sen eldar man upp det. Det kanske finns ytterligare något steg någonstans däremellan som skulle kunna göra att man använder de här biomassaprodukterna ännu längre än bara just material och sen eldning. Men jag vill bara lyfta lite grann ett problem, och det är ju att så jättemånga kommuner har byggt in sig i beroende av kraftvärmeanläggningar som antingen ska elda sopor eller biomassa. Mm. Och vi ska ju minska avfallsmängderna i samhället, vilket gör att de får mindre råvara på avfall. Och biomassan kommer att bli hård konkurrens om, tror ju jag. Mm. Och då kommer kanske inte det heller att finnas tillgång till i samma mängd som det gör idag. Mm. Så att där har jag en känsla av att det kan finnas en och annan på kommunal nivå som kommer att motarbeta en del av de här strategierna, därför att det de facto innebär att de får svårt att få material till sina kraftvärmeverk. Mm. Där finns det faktiskt också en konkurrenssituation, eller en målkonflikt, om man ska säga, som kan behöva diskuteras. Men det är definitivt en yta som det finns utmaningar kring. Det gör det. Som bör kunna lösas, hoppas vi såklart. Elina? Nej, men jag tror att det viktiga i de här frågorna, det är att ha med sig också den här holistiska synen. För att nu pratar du lite material här, och så energi pratar vi där. Och så ska vi verkligen ställa om till en biobaserad ekonomi, då behöver vi tänka resurseffektivitet i alla led verkligen. Och jobba väldigt övergripande samarbete från primärproduktionen till industrin, mellan industrier och olika affärsverksamheter till konsumenten och sen tillbaka igen. Och det är det som är den stora utmaningen här verkligen. För vi är väldigt vana att kunna jobba lite mer i våra stuprör där vi är ganska trygg. Så jag är väldigt glad att miljömålsberedningen ändå lyfter biobaserad ekonomi som en möjlighet för en horisontell strategi som kan ge klimat- och miljönytta till hela samhället. Tack. Nils och sen Erik. Ja, bara mycket, för det som jag tycker helt rätt som ni båda två är inne på, det är just det med att säga att det kommer att vara tusentals lösningar på alla möjliga områden, och det kommer att vara så företag som dör etc. Då kan man ju, så lite synd om det är samma som äger dem som ska ta beslut. Det kan bli ett problem. Men annars så är det som alla de här lösningarna nästan har gemensamt är ju att de är beroende av att det blir dyrare att förorena. Alltså det är det som är den grundläggande förutsättningen. Och där har vi ju inte kommit så långt som vi hade velat. Det är det Maria var inne på innan. Det är det som är den stora knäckfrågan. Alla andra saker är beroende av att det blir dyrare att förorena. Alla. Erik? Jag tänkte bara gå tillbaka på det här med biobaserad ekonomi. Och där har ju Sveriges regering nu tagit en väldigt, väldigt tydlig position i den biobaserad cirkulära ekonomi. Mm. I det cirkulära ekonomipaketet inom EU så har diskussionen väldigt snabbt landat i återvinning och återvunna material. Jätteviktigt, det ska fixas, men du måste också tänka början av livscykeln. Så när du tänker cirkulärt måste du börja med rätt material från början, se till att de har så liten påverkan som möjligt under sin livscykel, och sen se till att de återvinns. Och där är Sverige tillsammans med Finland tagit en tydlig position, och nu finns det med i diskussionen framåt. Men hade vi missat det så hade ju Sverige missat en väldigt avgörande konkurrensmässig möjlighet för den biobaserade ekonomin. Och det tycker jag Sveriges regering har tagit en väldigt tydlig position, och jag tycker det är fantastiskt bra. Det ser framåt. Tittar man på andra länder i Europa så har vi ju en väldigt hög andel biomassa som bör kunna vara en enorm konkurrensfördel verkligen. Mm. Jag tänkte på några saker. Dels är det roligt det du säger här, att jobba tillsammans och jobba för det. Det roliga i Region Skåne är att vi har ju en bioekonomipanel som Håkan där har sytt ihop. Lite folk från näringslivet och akademin och sånt. Jag tror Håkan ska bara sträcka upp handen om det är någon som vill veta mer om panelen. Bioekonomipanelen, prata med Håkan så får ni veta allt. Nej, men hur den funkar. Och det är ju liksom så vi försöker jobba som kittet i det här systemet med våra tjänstemän och de verksamheter vi har. Att det händer någonting. Och sen en annan bit i det här, nu pratar ni mycket råvaran. Men jag tror att vi ska också titta på vad är det för produkt vi vill ha. Och hur ska de ha, vad ska de ha för egenskaper och sånt. Och sen kan man titta på vilken råvara är mest lämpad för detta. Det är liksom, titta på det hållet också tror jag är väldigt viktigt i det här sammanhanget. För då kan man också komma fram till hur hanterar man råvaran innan den är råvaran. Så man har en långsiktighet i leveransleden.
Det kanske inte tvunget måste vara den råvara vi ser framför oss just idag. Elina? Det är en jätteviktig poäng, verkligen, att fokusera på slutprodukten. För det är någon som ska köpa de här produkterna också. De måste ju egentligen vara bättre än de fossila produkterna. Mm. Nya egenskaper, helt enkelt. Vi kan tänka oss förpackningar som talar om när bäst före datumet har gått ut. Eller material som har nya egenskaper som känner av temperaturer och allt möjligt. Biomassa är ju liksom ett levande material, så det är det man ska utnyttja och bygga in i produkterna för att skapa värdet. Vi konkurrerar ju med någonting som är väldigt etablerat. Så det är en jätteviktig aspekt. Mm. Jag tror att materialforskningen kommer att gå jättemycket framåt under de närmaste decennierna. Jag tror att det finns en potential där som vi väldigt sällan tänker på faktiskt. Att man har börjat forska mycket, mycket mer om material, och finns ju så många välutbildade människor i världen idag jämfört med vad det fanns för bara några decennier sedan. Och det betyder ju att all typ av utveckling och innovation kommer att gå mycket, mycket snabbare de närmaste decennierna än vad vi är vana vid. Och inte minst inom materialområdet. Jag tror att det kommer att hända jättemycket spännande och intressant där. Och mycket av det kommer att vara biobaserat eller på olika sätt mycket mer energieffektivt, resurseffektivt än det vi är vana vid idag. Och det ser jag väldigt mycket fram emot. Men jag tycker att man måste ändå prata lite grann om det här med politiken och vad politiken kan göra. Man kan som jag sa tidigare, jag tror det här med prissignalen är jätteviktigt, men det finns många andra saker också. Man kan satsa från politiskt håll på forskning och utveckling inom vissa områden som man ser som strategiskt intressanta och viktiga för Sverige. Där kan material vara definitivt en sån. Det finns en del projekt på gång, det vet jag. En annan sak är ju det här med efterfrågan, skapa efterfrågan på innovativa lösningar. Och den offentliga upphandlingen, den är ofta väldigt traditionell. Man efterfrågar, man använder samma formulär man hade förra gången och efterfrågar samma sak som man är van vid, och man gör inte så mycket justeringar i det. Och det där gör ju att man snarare konserverar utvecklingen än driver den framåt. Så här behöver man ett helt nytt sätt att upphandla. Man behöver tänka väldigt mycket nytt. Vi har en ny upphandlingsmyndighet. Det finns mycket bättre regler idag när det gäller att ställa både sociala krav och miljökrav. Och här kan man bidra enormt mycket med att skapa marknader för de produkter som ligger i framkant. Mm. Som kanske annars har svårt att få någon efterfrågan. Därför att de kanske är lite grann dyrare till en början. Men sen när man får upp volymerna i produktionen, då kanske de inte är så mycket dyrare längre. Och då har det offentliga bidragit till att vi har fått en hållbarare produktion. Men som ändå till slut blir till rimligt pris för medborgarna. Där tror jag faktiskt att det finns ett jättestöd från medborgarna att använda skattepengar på det sättet. Jag ledde för några veckor sedan ett seminarium i Stockholm som just presenterade innovation, med Region Skånes innovationsupphandling kring de här förkläderna och även andra innovationsupphandlingar, så där man faktiskt efterfrågar i en upphandling saker som inte finns på marknaden. Precis, och det kan man faktiskt göra. Mm. Och då skapar man produkter som sen andra kan efterfråga också. Mm. Och där, det företag som kom fram där fick i samma veva, mycket på grund av den här innovationsprocessen, ett rejält input från EU med 25 miljoner för att utveckla sina produkter till att inte göra bara just de här förkläderna, utan även göra, eller påstå att de kan ersätta ungefär 80% av all plast man har i sjukvården med biomaterial. Mm. Så att där kom en knuff från det offentliga sektorn, gjorde en möjlig stor utveckling. Mm. Erik? Ja, den offentliga marknaden är ju 20% av totalekonomin i Sverige, så att det är ju en enorm kraft i det där. Men bara för komma tillbaka till dig, Marie, vad du säger när det gäller innovation. Det finns mycket arbete som pågår här. Ett exempel är ett projekt som heter Närodlad plast, som siktar på att kunna ta fram råvaror från svensk skog, göra bioetanol och sen göra plast som man kan använda. Och det hade varit rätt kul att kunna erbjuda. Kul, det hade varit fantastiskt att kunna erbjuda förpackning som helt och hållet kommer från svensk skog. Det tycker jag är och konsumenterna vill ha, den typen av absolut. Och vi ser när vi tar fram lösningar som våra kunder kan använda ut på marknaden och som ett led i deras hållbarhetsarbete. Vi har en roll att spela, men vi är inte bara förmedlare av en idé, en produkt som våra kunder sen kan växla ut för att tala om för konsumenterna att här finns en bättre lösning. Och på så sätt bygga konkurrenskraft. Så att miljöarbete för oss handlar ju egentligen inte så mycket om att vara snälla pojkar och flickor, utan det är mycket mer att det handlar om att bygga konkurrenskraft för framtiden. Och lyssna på konsumenterna. För alla undersökningar visar att konsumenterna efterfrågar hållbart producerade produkter. Ja, det säger vi. Nils? Nej, jag vill egentligen bara, ska man också göra ibland, hylla faktiskt de som styr Region Skåne just nu för det upphandling som de har gjort. Men också alltså både Amela Hotchitz från Socialdemokraterna och så Louise Strand som är vår upphandlingsdirektör har gjort ett fantastiskt jobb med just att visa vägen. För det är ju inte förkläderna i sig. Det är en väldigt liten del av sjukvården och föreningarna etc. Men det är just det där med att sätta att vi inte har kommit längre
är att upphandling av förkläden är en innovation. Och den första stora innovationen, det är ju det säger ju väldigt mycket att det är på den nivån vi är idag, och det är därför de stegen är så oerhört viktiga. Så det är nog sannolikt ett av de viktigaste besluten som har tagits under den här mandatperioden, att faktiskt göra det och få det genomfört. Så det kommer att göra jättestor skillnad, så bra jobbat. Och få mycket blickar på sig från andra regioner, inte minst. Ja, ja, precis. Som vill göra likadant. Ja, precis. Får se det. Nu tittar jag på klockan. Vi har några minuter på oss. Jag tänker, finns det risk här att vi tappar bort några bioråvaror, Elina? Att vi liksom bara tittar på skog och jordbruk. Fisket, musselodling har vi gjort i Öresund för att få skapa biogas. Finns det liksom, tittar vi på tillräckligt många ställen? Det finns absolut jättemånga områden där vi kan utveckla råvaran också. Biomassan och vattenbruket som du nämner har ju massvis med potential också. Den här studien som jag nämnde inledningsvis kanske inte ser lika stor potential där på vattensidan som det finns inom jord- och skogsbruket. Men definitivt. Men det jag är riktigt oroad över, det är ändå utvecklingen inom den europeiska politiken, där det faktiskt finns en hel del krafter som försöker få politiken att lagstifta kring vilka olika bioråvaror som ska gå till vilken industri och vilka fraktioner. Och det handlar ju väldigt mycket om att det finns industriintressen som vill försöka säkra sina biomassaflöden, och någon slags föreställning från vissa politiska håll om att det ska genom politiska styrmedel gå och reglera den här. Jag tror att det är livsfarligt verkligen att politiken ska styra vilken biomassa som ska användas var. Jag tror att marknaden kan lösa det mycket bättre själv. Håller ni med? Ni nickar? Ja, jag håller med. Absolut. Ja, men det finns en sak till där med den europeiska politiken. Även mina partivänner i Europa har ju en mycket mer skeptisk inställning till att använda bioråvara överhuvudtaget. De är rädda för matkonflikten. Ja, matkonflikten, men också biologisk mångfald. Och de relaterar till sina ganska små skogstillgångar de har i sina länder och ser framför sig att man ska kalhugga dem, och så blir det ingen biologisk mångfald kvar där överhuvudtaget, och ingen plats för djuren att leva, och att man ska ställa om all produktion till att producera saker som går att göra biodrivmedel av istället för att producera vin och oliver och andra viktiga grejer som ser i södra Europa. Så att de har liksom en helt annan inställning i de här frågorna, och vi har ju stridit med dem i alla år kring det här och liksom stått upp för Sveriges strategi när det gäller att... Vi får ta dem till Norrland och visa. Ja, men så, de förstår inte. Nej. De kan inte föreställa sig hur mycket skog vi har och hur mycket den växer till liksom, per år. Det finns inte i deras föreställningsvärld om man bor i Nederländerna till exempel. Så att det är knepigt med de här frågorna på europeisk nivå faktiskt. Även när det gäller drivmedel till exempel, så sätter de upp en massa regler som ställer till bekymmer för oss som inte egentligen är relevanta, tycker vi. Jo, men det är nog den, i närtid så är det den absolut största utmaningen vi har. Det är att se till att EU-politiken inte hindrar den här utvecklingen innan den ens har kommit igång. Faktiskt, det är en hel del lagförslag som kommer släppas i höst som vi alla behöver vara vaksam på verkligen och hjälpas åt. Och jag ser ju mer och mer hur svenska aktörer ändå samlar sig kring de här frågorna. Det finns en jättestark konsensus både från miljöorganisationernas sida, industrins sida, jordbrukets sida och politikens sida. Så att vi behöver samla styrkorna ännu mer och gör den här bioekonomifrågan till en av våra största frågor helt enkelt på EU-nivå. Och ihop med Finland, som ju har precis samma situation som vi och är intresserade av att jobba med samma sak och också har mycket gemensamma utvecklingsprojekt med Sverige på det här området. Och det finns fler länder också, som Österrike till exempel. Så vi ska muskla upp oss tillsammans. Ja, men det där är ju en bit i att vi behöver också ha en sån här hushållningskunskap med i paketet, för att, som du säger, att det kan bli konkurrens om råvaran, och den kan vi förmedla ut i Europa och få liksom, försöka förankra den att vi ska inte använda så mycket material hela tiden, för de ser liksom mängder det stiger på det viset. Vi har ju också sån här, vad är det, skogen i Småland är den som växer mest, fast man tror att det är skogen i Norrland är den stora biten, men tillväxten är ju stor på småländska höglandet, som vi bara tror är en passageområde, som vi som bor i Skåne. Men ska jag hitta på något annat som vi tänker göra nu? För det här, vi ser ju det här väldigt högaktuellt med bioekonomi och sånt. Och den här panelen som har kommit fram. Men jag har också bett Håkan att föreslå och skissa på en handlingsplan för oss i politiken. För att få in det i den. Så det kommer komma under hösten. Om man vill komma med input till den, vad gör man då?
input till arbetet med handlingsplanen? Ja, då pratar man med mig eller Meta där eller Yngve. Men Håkan är ju den säkraste. Vinka en gång till. Mm. Håkan Samuelsson, det finns bara en i Skåne som jobbar, förstår ni? Nils? Ja, men du, precis. Alltså, du är ju... Det är ju det här som är det viktiga, att gå från strategier etc. till handling. För det är där vi ofta går fel, tycker jag. På många områden. Och jag kan ju redan lova nu att vi jobbar gärna med. Och stödjer gärna det arbetet fullt ut. Precis som att vi är gärna med till att fortsätta jobba för fler upphandlingar som är innovativa, miljövänliga etc. Så får jag väl ringa till Fredrik Federley och kolla vad som pågår ner i EU lite mer. Ja, precis. För jag tror att det är där vi liksom, i Skåne måste se till att vi fortsätter lägga fram. Vi har varit väldigt bra på många miljöområden i Skåne. Vi är jätteduktiga på väldigt många områden och vi måste se till att det fortsätter. Så kan vi väl också samarbeta med Småland istället för bara att köra igenom det. Vi samarbetar gärna. Det kör över dem i alla fall. Absolut. Slutord här. Det finns möjlighet att komma med input till Region Skånes handlingsplan. Du kommer hålla lite koll på din kollega EU så att det inte sparar ur där. Maria, du jobbar ju fortsatt med de här frågorna såklart. Jag kommer försöka trycka på där högtryck på riksnivå. Och så har vi LRF som verkligen blåser på från alla håll för att detta ska bli verklighet. Tack ska ni ha, industrin. Ni är ju slutkunder på många sätt och vis och är oerhört viktiga. Innan vi tappar bort det här, finns de industrin med i, som har de någon ingång i det arbetet? Vi har haft kontakt med Håkan. Vi har tankar och önskemål om att det verkligen ska hända. Viktiga för oss är att det blir volym i det hela. Vi är stora mängder material vi använder och kan vi switcha från fossilt till förnybart så är det rätt väg för alla. Så du känner att din röst finns i det här också? Ja. Det tycker jag, absolut. Sen hoppas vi på att åkerbären i förpackningen här kommer från den svenska skogen också. Ja, då, vattnet kommer från Kivik. Nej. Ja, det är så konstigt. Tusen tack för att ni kom och lyssnade. En applåd till panelen här uppe.